Hej och välkommen till Byggmax instruktionsfilm för hur du bygger en altan. För att bygget ska gå så smidigt som möjligt så ska du se till att göra det tillsammans med någon. Det blir dessutom mycket trevligare. Jag kommer att bygga en altan på plintar och jag fäster den i husets fasad med så kallad bärlina. Höjdnivån på husets altandörr gör att det här blir den snyggaste och bästa lösningen. Om man har en dörr som sitter längre ner kan man bygga altanen med ramverk på markplattor. För att få rätt nivå kan man justera dimensionen på regelvirket och sätta trappsteg vid altandörren. Över en viss nivå blir det snyggast och bäst om man bygger på plintar. En fördel med att använda plintar är också att underlaget inte behöver vara plant. Min altan kommer att vara inklädd på sidorna med trallvirke, en så kallad kjol. Det kommer att ha ett trappsteg ner till tomten, ett räcke runt om alla sidor och det kommer att bli tak över altandörren. Jag kommer att berätta om vad man bör planera för och förbereda innan man börjar bygga en altan. Och så berättar jag om fördelarna med att använda tryckimpregnerat trä. Jag kommer stegvis att gå igenom hur man bygger altandäcket. Jag mäter ut och placerar altanen rakt i alla ledder. Jag visar när jag gräver ur och placerar plintar, när jag fäster stolparna, bygger stommen och när jag sätter upp bjälklagsregler. När jag lagt på trallen, då är däcket klart. För att sätta kjol och bygga trappa till altanen sätter jag upp skruvreglar och fäster brädor för kjolen. Jag bygger ett trappsteg och fäster det i altandäcket. Räcket har jag förberett för med stolpar från början. Jag kompletterar med stolpar där det behövs och kopplar till det som finns. Jag sätter skruvreglar, staketspjäller och lägger på överliggaren. Taket har jag också förberett med stolpar från början. Jag bygger stommen, sätter spikläkt och monterar plasttaket. På taket sätter jag vindskivor, vindskiveplåt och en takfotsbräda. Sist monterar jag en hängränna. Här är en lista av materialet jag använt under arbetets gång. Ditt altanbygge kan säkert skilja sig på flera punkter från vårt. Men generellt sett så ska du tänka på följande. Och det första, det är bygglov. Det kan skilja sig lite från kommun till kommun och det beror på hur stor altan du har tänkt bygga. Så kolla upp vad som gäller där du bor. Sen är det andra du ska tänka på i grannarna. Bor du tätt intill dina grannar så behöver du deras tillstånd innan du smäller upp en jättestor altan. Sen bör du även tänka på markförhållandena. Vart kommer inkommande el, vatten och avlopp? Har du berg på tomten så kanske det kräver andra lösningar än de vi har tänkt göra. Sen bör du även tänka på det frostfria djupet just där du bor. För det kan skilja sig en hel del från norr till söder. Sen ska du också tänka på hur du vill planera din altan. Vill du ha morgon- eller kvällsol? Vi börjar med att göra en enkel ritning där vi sätter ut måtten 6 meter i bredd och 5 meter i djup. Sen kollar du högsta och lägsta punkten på marken och höjden på altandörren. För det är altandörren som bestämmer höjden på hela altandäcket. Sen placerar du även ut var plintarna ska sitta. Vi har tänkt bygga våran stomme i 45 x 170 mm virke. Och eftersom spännvidden överstiger 3 meter så behöver vi även en stödjande rad med plintar i mitten. Den bakre bärlinan har vi tänkt fästa i fasaden. Men om du vill undvika ingrepp i husväggen går det även bra att sätta en bakre rad med plintar. Rita även ut påbyggnader som kjol, trappa och räcke. Som finns i många olika varianter. Som till exempel kors, liggande eller stående staketspjäller. Vilket vi kommer använda oss av. Tänk även på om du vill ha en överliggare eller inte. Tänkte jag berätta lite för er om tryckimpregnerat virke. Som ni ser här så har det inte trängt in någon impregnering i kärnan. Men det gör ingenting, för kärnan är inte rötbenägen utan den har ett naturligt impregnering i sig själv. Däremot splinten som omgärnar kärnan, den är rötbenägen. Men om du väljer ett NTR-klassat virke så kan du vara säker på att splinten är genomtryckt och du har alltid 20 års rötskyddsgaranti.
Nu ska vi sätta ut markeringsstavar för verandan som vi sen ska spänna ett snöre emellan. Då är ett tips att sätta ut ett snöre efter fasaden så du har en rät linje som du sen kan måtta dig ut efter. Vi börjar med att fästa upp en 4-tumsspik i fasaden som vi kan spänna murarsnöret i. Nu kommer Micke mäta den yttersta punkten på fasaden som i det här fallet råkar vara knutbrädan. 3,8. Så drar vi ut snöret. Yes. Och då kan vi fästa upp staget. Nu har vi fått ut en rät linje som vi kan mäta in resten av altanen efter. Placeringen av den här altanen påverkas av att vi vet att vi ska ha en stolpe där som ska fortsätta upp till skärmtaket. Och det är rätt bra om inte den står mitt i dörrhålet. Nu kan vi sätta ut bredden på altanen. Nu har jag fäst upp en spik här på våra markering. Så då kan vi måtta oss in från snöret här. Så har vi måttet på första plinten där borta. Då sätter vi ut 68 cm här i framkant också. Så kan vi ta djupmåttet. Och det ska vara 495 cm. Och det här är den första plinten kommer. För att få det här lite stabilare så har jag satt upp en sån här konstruktion här. Och måttat in 68 cm som var samma mått vi hade på fasaden. Måttet på djupet var 495. Det har jag satt ut här. Då har vi alltså centrummåttet för den yttersta plinten. I andra hörnet har jag gjort exakt likadant. Och för att kontrollera den här vinkeln så har vi tagit ett kryssmått. Och när vi gjorde det så visade det sig att allting slog 2 cm utåt. Och för att jämka ut det så flyttar vi in den 1 cm här och flyttar ut den 1 cm i andra hörnet. Nu har jag satt ut markeringsstaven här med jämna mellanrum. Det blev 118 cm cc på den här sträckan. Det betyder att det är 118 cm från centrum till centrum på varje pinne. Och då passar vi på att slå ut linjen för bärlinan också och slå dit markeringsstaven där med. Nu har det blivit dags att göra hålen för plintarna. De ska vara 90 cm djupa och där vi har satt ut våra markeringsstavar. Till det kan man använda en spade, men vi har valt att hyra en plintborr. Nu har det blivit dags att sätta dit plintarna. Och då börjar vi med att jämna av botten i hålet med lite singel. Du ska även tänka på att de här plintjärnen kommer på sidorna så att det inte kommer påverka vår montering av kjolen sen. Sen ska även plintjärnen komma i marknivå och centrum på plinten ska komma exakt efter den här linan vi har satt ut. Så nu är det bara att göra det. Vi slänger ner lite singel för att jämna av marken.
Nu har vi satt plintarna i centrum efter snöret. Men när vi sätter dit stolparna så underlättar det om vi får ut ytterkantsmåtten. Då gör vi så här. Då tar vi hälften av stolpbredden och flyttar ut snöret i alla 4 hörnen. Nu sätter vi dit våran grovkapade 95x95 mm hörnstolpe. Vi lyfter upp den lite från plinten så att den inte står och suger fukt. När vi har fått den på plats lodar vi in den med hjälp av vattenpasset. Vi förborrar med en 8 mm förborr och drar in franska träskruv med dimensioner 10x50. Som ni ser här så kommer inte den här plinten exakt efter snöret. Men det gör inget, för det viktigaste är att stolpen kommer upp i lod. Som ni ser här. Sen är det bara att montera alla stolpar på precis samma sätt. Nu sitter alla stolpar på plats och vi har kunnat riva våra markeringslina. Nu är det bara att ta ut höjden på altanen och fästa den bakre bärlinan. Och med den kommer vi bära upp hela stommen. Nu börjar vi med att måtta ner altangolvets tjocklek, den så kallade trallen, som är 28 mm från den här droppplåten. Sen är det så fördelaktigt att vi kan skruva in bärlinan direkt in i husets stomme. Dessutom så går lockläkten och fodrerna i exakt samma liv. Så nu kan vi börja skruva. Okej. Nu har det blivit dags att fästa upp det yttre bjälklaget i bärlinan och stolparna. Nu har vi kapat till bjälklaget i rätt längd efter stolpen. Så nu är det bara att väga in den efter vattenpasset och skruva. När vi drar dit de franska träskruven så försänker vi dem med en plattborr så att inte skruvhuvudet sticker ut och stör vår montering av kjolen sen. Dessutom så förborrar vi med en 8 mm förborr. Nu använder vi färgsnöre för att sluta en rak linje för det främre bjälklaget. Här blir vi tvungna att skarva bjälklaget och då är det viktigt att hörnstolpen står i lod när du tar ut måttet.
Sen är det bara att skruva upp den och skarva mitt på stolparna. Nu har vi satt upp en extra bärlina och då har vi gått upp en dimension i virket till 45 x 195 mm. Vi har även fått jacka ur för plintjärnen här. Så när vi skruvar bärlinan så skruvar vi här och här, så förlorar vi ingenting av bärigheten. Den här stolpen och den stolpen där bak kommer hamna under trallen, så de kan vi såga av redan nu. Tänk då på att såga dem snett så att vattnet rinner från stommen. Nu har det då blivit dags att sätta dit balkskorna för bjälklaget. Då är ett litet tips att koppa till en bit av bjälklaget så det är lätt att få ut höjden. Som ni ser här så behöver balkskorna inte vara i samma höjd som virket. Balkskorna ska sitta på 60 cc. Det måttet kan vi ta ut härifrån. Då får vi ett ytterkantsmått. Då blir det lättare att ta ut måttkedjan hela vägen. Till att fästa upp balkskorna tänkte jag använda mig av ankarskruv. Men det går precis lika bra med ankarspik. Här fick vi skarva bjälklaget. Det gör vi precis på mitten av bärlinan. Och så sätter vi dit en sån här hålplatta. Nu har vi stabiliserat och lodat in den här takstolpen med hjälp av en extra bjälklagsregel. De här kopplingarna gör det även lätt att i ett senare skede skarva trallen. Nu gör vi ett förberedande moment för räcket och kjolen och sätter dit den här stolpen redan nu. Som ni ser här så behöver vi inte sätta stolpen på en plint, utan det räcker med att sätta 2 franska skruv rätt genom stommen. Då har det blivit dags att sätta trallen. Och den vill vi sätta utifrån och in. Och den ska komma i liv med stommen. Då får vi då figursåga runt de här staketstolparna. Då är det rätt så lätt att bara sätta mot vinkelhaken här. Och rita på. Måttet på stommen har vi. Det är 45 mm in till stolpen. Så då ritar vi på här. Så kan vi såga det här.
När du ska skruva nära en kant så här så måste du förborra så att träet inte spricker. När du lägger trallen så ska du undvika att göra sådana här generalskarvar. Då kommer allt tryck på samma björklagsregel. Lägg istället trallen i löpande längder. Då sparar du både material och så kan du köpa trallen i vilka längder som helst. Sen ska du också tänka på att alltid lägga den finaste sidan upp. Vi fäster trallen med 55 mm trallskruv, 2 skruv i varje balk. Du ska också tänka på att hålla 2-3 mm glipa mellan varje bräda. I det här fallet vart det lagom med en kniv. Se också till att skruvraden blir rak och snygg. När du skruvar någonting utomhus så ska du ha en rostfri skruv. Men ett rostfritt material är så pass mjukt så då bör du ha en sån här skruv med torksfäste på. Då går inte skruvhuvudet sönder när du skruvar ner den i balken. Under arbetets gång med altangolvet så har vi kollat måttet från trallen till husväggen. Och jag har fått jämka gliporna lite för att få samma mått hela vägen. Och den här sista brädan brukar man alltid få klyva till. Men nu verkar det som att den bara ska vara och lägga dit. Och det har faktiskt aldrig hänt förut. Så jag måste nästan erkänna att det är lite tur. Innan du börjar montera kjolen så sätt dit såna här 45x95 mm skruvreglar på stolparna. Då kommer du till samma nivå som stommen. Ifall du inte skulle ha tillräckligt med stolpar att sätta de här på så går det bra att sätta upp stödreglar med ett avstånd på 120 cm. De skruvar utifrån. För att det här ska bli riktigt snyggt så drar vi upp kjolen upp över ändträet på altangolvet. Och jag tänkte att vi använder sånt här virke, tryckimpregnerat 28x120 till kjol. Och när du gör det ensamt så kan det vara lite svårt om du står och svajar med en hel längd. Så då kan du måtta ner 120 mm här från överkant och sätta en skruv. Och du sen kan lägga upp virket på. För att hörnen på kjolen ska bli snygga så gerar vi dem i 45 grader. Det betyder att de snedsågas. När du sätter sista brädan i kjolen så ska du anpassa den efter marken. Men eftersom virket är AB-klassat så är inte det till för att ha kontakt med marken. Så då ska du se till att ha en glipa på 3-5 cm. Här rundar jag av geningarna lite med hjälp av en slipkloss. Och en bra sak att veta då är att det påverkar inte rötskyddet i virket. Vi har tänkt bygga en liten större trappa som man kan sitta på. En normal steghöjd är på 18-23 cm. Men vi har tänkt bygga vår trappa 27 cm hög, 2,40 bred och 64 cm djup. Ett tips är att anpassa djupet efter bredden på trallen. Då slipper du klyva sista brädan. Nu har det blivit dags att sätta dit trappan. Och det jag började med var att jag grävde ut ett lager med jord här. Fyllde upp med torrsand och la dit 14 stycken sådana här markplattor. Som jag jämnar av med hjälp av den här regeln. Som ni ser nu så sluttar markplattorna lite i förhållande till altanen. Men nu tänkte jag visa er hur man får trappan att hamna i våg. Nu har jag byggt stommen av 45x195 mm tryckimpregnerat trä.
Kottlingarna här sitter på ett centrumavstånd på 60 centimeter. Och det jag vill ha nu, det är att jag vill ha trappan i en snygg linje längs med den här springan på kjolen. Du har fått lägga in några kilar här och kollat så att det blir bra med trallen. Och eftersom det är det här så kan jag skruva upp den. Nu tänkte jag väga in trappsteget med hjälp av kortpasset. Sätta en sån här 45x45 tryckimpregnerad regel här uppe i hörnet. Så att trappsteget stannar i våg. Nu har jag satt hit en regel i båda hörnen plus en i mitten. Så nu sitter det här riktigt stabilt. För att inte markfukt ska krypa upp i ämträet så lägger jag en bit syltpapp under regeln. Nu har det blivit dags att lägga dit trallen med den fina sidan upp. Sätt 2 skruv i vagnstyckena och på varje kottling ska du tänka på att förborra vid sidorna så att träet inte spricker. Och så ska du även ha ett par millimeters glipa mellan varje bräda. Den sista brädan på kjolen fick vi klyva till som en kil. Då är det lättare att sätta fast den i den näst sista brädan här ovanifrån än att sitta och pilla vid markstenen. Så nu kan vi skruva fast den här och som vanligt håller vi en liten glipa ner mot marken. Det här altanräcket bygger vi med standardhöjden 90 cm. Men eftersom överliggaren ska ligga ovanpå stolparna så färgslår vi på 85,5 cm. Sen är det bara att kapa. Här i fasaden får vi sätta en extra hörnstolpe. Till det har vi en sån här 45x95 mm regel. Då håller vi såklart samma linje som de andra stolparna. Nu håller jag på att sätta upp de här 45x45 mm skruvreglarna som vi sen ska sätta staketspjällen i. Den här uppe håller jag samma höjd som stolparna. Men här nere håller vi upp en decimeter så det blir lätt att hålla altanen ren. Så nu kan jag skruva dit de här med 75 mm rostfria skruv.
Med det här avståndet mellan stolparna så är det lagom att sätta 4 eller 5 staketspjälor. Sätt den fina sidan på virket ut mot trädgården. Nu när jag har fäst upp staketspjälorna så kan jag kolla måttet där uppe och hålla samma mått här nere. Här fäster jag med 4 skruv i varje staketspjäle. Vi sätter även en sån här skruvregel på insidan så vi kan fästa överliggaren i den sen. Innan vi sätter dit överliggen så ser vi till att göra det här lite snyggt och täcker enträet. Det gör vi med den här 45-145-regeln. Sätter här. Sen drar vi överliggan över. Som överliggare använder vi en 45x170 mm regel. Den centrerar jag över den här 145 som vi satt. Och här framme tyckte jag det var snyggt att dra ut den ungefär 15 mm. Så det är bara att skruva dit den hela vägen på båda sidor om staketet. Här i hörnorna gör jag snygga 45-gradiga geningar. Som jag trycker dit, skruvar och sätter en extra skruv här utifrån också så jag låser ihop geningen bra. Så! Då var räcket klart. Det vart ju riktigt, riktigt snyggt. När du planerar ditt tak så ska du tänka på vissa förutsättningar. Som till exempel spännvidden på takstolarna och tyngden från snön. Det här påverkar dimensionerna i din takkonstruktion. Och eftersom vi är i Mellansverige och har en takkupa precis här ovanför så kommer vi inte få så mycket snötryck på vårt skärmtak. För att få en 10-gradig lutning som passar våra förutsättningar här så ska man på 1 meter ha 18 cm höjdskillnad. Här har vi en spännvidd på 2,40. Då blir det 43 cm höjdskillnad. Om du inte har förberett takstolparna som vi har gjort så får du lossa på några trallbrädor och sätta din stolpe med 2 franska träskruv in i altanstommen. Sen figursågar du trallen och lägger tillbaka den. För att få ut längdmåttet till bärlinorna så tar du ytterkantsmåttet mellan takstolparna plus 2x45 mm som är takstolarnas bredd. Så mäter du ut samma mått här och lodar upp en linje. Nu lodar vi det här strecket vidare hela vägen upp mot taket.
Nu har vi fått ut sidledsmåttet på bärlinan. För att få upp höjden så får vi ta hänsyn till takets tjocklek. Det vill säga takstolen plus spikläkten och plasttaket. Plus en del marginaler uppåt. I det här fallet blir det totala måttet 40 cm. Så nu sätter vi ut det. Så kan vi montera bärlinan och väga in den. Ja. Ska ner lite. Ser bra ut. Nu när vi har fäst upp den så kan vi skruva dit den ordentligt med 10 x 120 mm franska träskruv. Som jag sa tidigare så har jag satt den främre bärlinans överkant 43 cm lägre än den bakre bärlinans överkant. Det gör att vi får den här 10-gradiga lutningen på taket. Måttet från altangolvet till underkant på bärlinan blev 210 cm. Det blir en kanonsnygg harmoni till altandörren som också sitter på 210 cm höjd. Här har jag satt ut en vinkel som vi kan fästa takstolen i. Takstolen har vi även kapat i 10 graders vinkel här. Så nu kan vi bara sätta upp där. Vi sätter dit en takstol här i mitten också. Och det gör vi i de här två vinklarna. Här i överkant på takstolen sätter jag en trallskruv rätt in i fasaden. Innan vi monterar spikläkten för plasttaket så kan vi såga av stolparna. Till spikläkt använder vi en sån här 45 x 45 mm regel som vi skruvar fast med 75 mm trallskruv. Vi sätter spikläkten på ett centrumavstånd på 30 cm hela vägen. Så tyckte vi det var snyggt med ett överhäng här på 20 cm. Här skruvar vi dit ett extra stöd som vi sen kan skruva in vindskivan i. När vi skruvar plasttaket så använder vi en sån här speciell plasttaksskruv. Nu tänkte jag berätta om alla fördelar med den här, för det är ett par stycken. Nämligen, den har en borrspets som gör så att man slipper förborra. Vingarna,
gör så att hålet blir större och plasttaket kan röra sig. Och packningen här gör så att det sluter tätt. Och de här skruvar vi i dalarna på plasttaket. Du ska montera plasttaket med minst 2 våders överlapp. Här passar det bättre att sätta 3. Sen när det är framkant så ska du sticka ut så pass mycket så att vattnet rinner mitt i hängrännan. Här har vi tänkt sätta en takfotsbräda med dimensionen 21 x 145. Men för att inte änträtt här på takstolarna ska sticka ned nedanför så har jag måttat ner 135 mm, dragit en linje från bärlinan här. Och här tänkte jag såga med sticksågen. Nu sätter vi dit vindskivan och den drar vi en liten bit förbi plasten där så att det täcker taket. När du sätter vindskiveplåten så ska den gå en liten bit framför vindskivan här så att inte vattnet droppar ner i änträtt. Efter vi har satt den här så måste vi skarva uppåt. Då ska överlappen vara minst 10 cm. En väldigt bra sak med de här regnkrokarna är att de är justerbara. Taket är klart och det vart ju verkligen pricken över i på den här altanen. Om ni är 2 stycken så bör det ta minst en vecka att bygga allt det här. Ja, nu kan jag inte göra annat än att önska er lycka till och ha det bra. What a lovely night. I feel like